namn är Maria Sundqvist och jag doktorerar vid laboratoriet för oorganisk kemi vid Åbo Akademi. Jag forskar för tillfället i återvinning av industriella avfall. Jag är född och uppvuxen i Pargas, där jag också har gått grundskolan och gymnasiet. I gymnasiet så läste jag lång matematik och alla kurser i fysik och kemi. Och därför kändes det ganska naturligt att fortsätta studera någonting som hade med dessa ämnen att göra. Men jag ville inte läsa bara ett ämne, utan det kändes som jag ville kombinera dessa ämnen. Så därför kändes kemiteknik som ett ganska bra alternativ. Sen vidare så valde jag att läsa för det mesta oorganisk kemikurser. Och jag kände att jag ville arbeta med något projekt var också industrin var inblandad. Sen blev jag erbjuden ett projekt där det ville att jag skulle undersöka återvinning av olika avfallsströmmar. Och varifrån jag sen skulle tillverka nya produkter. Och det här tyckte jag lät intressant och att det passar ganska bra för mig. Och det här projektet har också gett mig goda kontakter till industrin och samtidigt goda kontakter inom universitetsvärlden. Många avfall dumpas idag i naturen som de är, vilket vi alla kan förstå att inte är så jättebra. Vikten av effektiv avfallshantering ökar hela tiden ur både människans hälsoperspektiv samt ur miljö- och industriperspektiv. EU har dessutom upprättat direktiv om förebyggande av avfall och återanvändning av dessa avfall. Genom att återanvända avfall och därigenom skapa nya produkter minskar man den negativa inverkan på miljön. Samtidigt minskar man användningen av de icke-förnybara naturliga resurserna. Avfallsmaterialet som jag jobbar med idag deponeras för tillfället främst i naturen. Därför känns det som viktigt och nyttigt att forska i hur man kunde använda det här avfallet till att tillverka nya produkter. Och därför känns det samtidigt som man skulle göra naturen en tjänst. Just nu jobbar jag med ett avfall som uppstår i en ytbehandlingsprocess av aluminiummetall. Och första steget i den här processen är att rena det här materialet från orenheter. För att sen separera den delen av det här materialet som jag vill vidare jobba med. Och i det här fallet är det aluminium. Nästa steg i den här processen kommer att vara att få det här aluminium i en sådan form att jag sen kan tillverka slutprodukter med önskade egenskaper. Och de här slutprodukterna så kan till exempel vara olika typer av keramer. Det som jag tycker är ganska intressant med min forskning är att det är ganska konkret. Du har ditt avfall som i mitt fall ser ut som en vit sörja, vit illaluktande sörja. Som man sen genom olika processer kan tillverka någonting helt annat av. Någonting nytt som förhoppningsvis kommer ha ett mycket högre värde än vad avfallet har haft från början. Här vid laboratoriet för oorganisk kemi så forskar vi främst i oorganisk materialkemi. Vart hör till exempel bioglas och olika keramer. Därtill forskar vi mycket i förbränningsprocessernas kemi. Vart hör till exempel korrosion, askor och biomassor. Och att forska är mycket intressant och givande. Man lär sig nya saker varje dag. Mitt arbete går ut på att jag planerar mycket. Jag utför experiment i laboratoriet. Jag söker litteratur på internet som jag sen kan använda till att lista ut vad mitt nästa steg är i min forskning. Samtidigt som jag jobbar tillsammans med många olika människor. Är ni intresserade av teknik, naturvetenskaper eller hur saker och ting fungerar? Så kan det löna sig att läsa lång matematik till exempel, kemi, fysik i gymnasiet. Ni kommer ha nytta av alla dessa kurser. Samt andra naturvetenskaper beroende på vad för huvudämne ni en dag kommer att välja.